välkommen till Destroyer Live nummer 154. 154, herregud, så många avsnitt vi har gjort. Ja, 154, och i Sverige har vi precis tagit oss igenom ett val och kan lämna det bakom oss. Nej, det kan vi inte göra. Nej, det kommer nog ta lång tid när det blir ordning på det. Det kommer ta tid, men det är skönt att slippa allt det här med allt tjafs som har varit i alla fall med och ja, vad man ska rösta och sånt. Och i Göteborg som vi ser där, är det, där har det aldrig blivit elrationering. Ja, precis. Elen är ju så dyr här nu. Ja, det är den. Kiss har avslutat en månad. Hur länge var de i Australien? De var en månad då. Mer än en månad nästan. Ja. De har avslutat en otroligt framgångsrik turné i Australien. Och det som är roligt för oss i Europa är ju att egentligen i varje stad där så görs det ju tv-inslag och de får träffa bandet och komma lite runt bandet. Så alltid när Kiss är i Australien så blir det snygga tv-reportage, eller hur? Ja, men de skrev ju ut där vilken tid de landade i Australien och allting. Det var ju ingen hemlighet, liksom. Det visste ju alla om. Så det var ju massa folk på flygplatsen och massa liksom, kamerateam och grejer och sånt, tv-team och sånt. Så att det var liksom, men det känns som lite av grejen på något sätt, att de vill att det ska vara så. Mm. Det har alltid varit så i Australien. Ja, och den här turnén var ju att de spelade på flera platser, eller på samma plats flera gånger i Melbourne och Sydney. Och det är ju häftigt. Och sen så bjöds vi ju på Candy som extra nummer. Och det är ju första gången sedan, var det 95 som de kör den riktigt hela vägen då. Så att det var ju kul. Ja. Så att det är kul, och nu så siktar de in sig på några spelningar i USA, några sådana här ströspelningar, och sen är det Kiss Cruise, och då görs ju två kryssningar i en, och den första är ju inte långa vägar utsåld, och man har även gjort lite driver för att få in fler folk, men det går lite trött. Ser ut som det här jävligt lite sålten. Ja. Och det är ju förståeligt. Så marknaden är mättad och det är inte så enkelt att köra 10 dagar på båten. Nej. Sen gör de en spelning i Tokyo och sen så gör de en spelning i Mexiko på en festival precis i början på december. Så det är väl så långt som vi vet nu vad som kommer att hända. Det är väl så långt som Kiss-kalendern har sträckt sig just nu. Ja, och vi får se här om historien upprepar sig, att det kommer en massa information på kryssningen, om det kommer dröja så länge eller om det kommer komma någon information tidigare än i slutet av oktober. Återstår att se. Ja. Och vad är det mer som händer i Kiss-världen? Des Moines soundboarden från 1977 har ju kommit då. Just det. Den där, jag syns den är jävligt kul, men jag syns, jag vet inte, lydmässigt så är det kanske inte det bästa i världen, men det är en jävligt kul utgivelse och en jävligt kult upptak, alltså. Det är det. Ja, precis. Och vi, i förra avsnittet så pratade vi om de här läckorna av alla Creatures-spåren. Och där kom ju mycket på den nya Kiss Super Deluxe-boxen också. Mycket av det är där. Och det, den är, nu har ju den europeiska Kiss Online landet ju ut för salg för förhandsbeställning för en par veckor sedan nu. Men nu har den begynt att komma i musikbutiker i Europa också som förhandsbeställning, och bland annat iMusic.dk har den, och det är väl den billigaste jag har sett hittills. Ja. Och det,
Men jag gläder mig, men prisnivå börjar att bli väldigt, väldigt högt nu alltså. Det är sånt. Ja, det är mycket pengar alltså, det är väldigt mycket pengar. Det är, och med tanke på att det kommer så mycket grejer hela tiden också, så mycket skivor hela tiden, så det blir ju jäkligt mycket pengar liksom. Ja, särskilt hvis du, särskilt hvis du vill köpa andra skivor än Kiss också. Ja, det också. Nej, men de tänjer ju på den här gränsen hela tiden och flyttar fram positionerna där vad de kan tänkas ta betalt då, så att men själva innehållet på boxen, om man ser musiken, det är ju lite ovanligt att man får så här mycket, eller hur? Ja, det er jo, men det er jo ikke store forskjellen fra egentlig fra Destroy-boksen da, synes jeg da. Det er litt mer live på den her, men og denne gangen er det soundboard i så fall, det er ikke et publikumsopptak. Det var, synes jeg var litt dårlig at de gjorde på Destroy-boksen, men det, jeg er jævlig, jævlig spent på de demo... Ja, det ska bli, det ska bli väldigt spännande. Allt det här som läckte, det är väl bortplockat också nu från nätet, va? Eller ja, hur? Ja, säkert. Ja. Men, ja. Men, nej, men, så att, men vi har en gäst i det här avsnittet som... ja, men först, vi är på boxen. Vad syns du om den Betrayed-demon som... Ja, jag har inte lyssnat på den än. Har du inte den? Ja, jag har lyssnat på den. Den är väl okej, alltså, men det är ingen så jättelåt, tycker inte jag. Jag syns det kunde blivit en kämpelåt. För mig är det en låt som hade passat... Den är inte mycket dårligare än det som är på Killers. Hvis du först hade fått ett vers med ordentlig text. Och jag... ja, men det är inte, texten finns ju inte mer ordentligt. Och sen... även så med produktion och allting sånt där, så att hade man fått en färdig text och så en bra produktion på den, så hade det kanske liksom blivit någonting. För jag syns sånt som på de refrängerna där det är koring, så syns jag refrängen är kul. Ja. Jag syns inte det är något kul när det är bara Paul som sjunger på refrängen, men när koringen hade kommit, ja, visst, jag hade jobbat lite mer med det där, så tror jag det kunde bli en jävligt kul låt. Ja, absolut. Och där hoppas jag det är en god, en noe av det vi ikke har hørt som er litt i samme stil. Det er jo ikke så mange demoer der vi ikke har, i forhold til navn som vi ikke har hørt da, men det er jo, det virker som det er alle låtene som Kiss spilte inn før de demoene som vi har, som er med dårlig lyd, sånn som Deadly Weapons og sånn. Hvis håper den er med jævlig bra lyd, så tror jeg det kan bli jævlig kult akkurat i låtene der. Og så alt fra Killers er jo på nå da. Og jeg synes det er litt kult å få det i en sånn, den sammenhengen da. Mm. Ja, det er jo samme tidsperiod, så det er jo faktisk lite heftigt. Det går jo i hverandre litt igjen så. Ja. Og sen er vel bildmaterial og sånt her er jo også med Vinnie Vincent, gjør jo også at det på något sätt vävs samman den här speciella perioden i Kiss det är ju han som spelar på allt det som är live där, så det är ju helt strøyt. Just det. Mm. Men sånt som du sa, vi har en gäst. Per Strid, som är en duktig samlare av diverse saker. Han har varit med och skapat en ny bok. Så om The Phantom. Och P var ju också här för 6 månader sedan omtrent på den förra boken som han och Ella gjorde. Och de är väldigt produktiva. Ja. Ella har ju gjort massor för oss, men det blir alltid jävligt kul. Så det är en jag tror det är nog XCN, så det går på Facebook och bara sök på Kiss in Japan book eller vad där, så kan jag ta. Precis, det finns alltså böcker kvar. Jag tror det är någon bokböcker igen. Leta upp det här. Yes.
leta upp det här. Nu tänker jag att vi slänger in det här, våran gäst här, och så sätter vi igång, för vi pratar ganska mycket och vi har väldigt roliga saker att prata om här. Det gör vi. Per. Då säger vi välkommen till Per, som, det var också länge sedan du var här sist. Bock och tack. Nej, det är väl 6,5 år sedan. Ja. Kanske till mindre. Du är aktiv. Jag kom fram till ihåg. Ja, du är aktiv. Du är aktuell. Jag är killen på sidlinjen, vet du. Jag är inte så jävla aktiv. Jag är bara i kulisserna. Den killen. Jag har till och med fått två gillar som textade mig om förra boken efter den var slutsåld och berättade att det är en ny bok ute. Och då sa jag att jag vet, för att jag har varit med och gjort det. Okej. Så då vet man att man är på rätt nivå. Då ligger man så där i sidan. Man är inte den som tar upp spotlighten liksom. Och det du har lagit är du och Alana. Bok nummer två. Det är ju egentligen bok nummer tre då. Och, okay, ja, och jag måste erkänna att det står ju nummer två där, va? Ja, men det var ju två, den förra var ju två. Ja, men där står ju bara ett på den. Ja, ja. Det står ingenting kanske. Och jag måste erkänna att jag glömt att beställa den, så insatte jag i det hela. Fy fan, killen på sidlinjen två. Ja, precis. Men det är lugnt, den finns på alla bibliotek, även i Falköping. Just det. Jag kan snora den där. Den går att hyra, precis. Det är så pass utsatt. Det... Men, fortell alle, det er jo, du kan jo egentlig se det litt av coveret, men fortell alle hva denne handler om. Denne er, precis som bok nummer ett, bare promomaterial og hypen rundt filmen, verdens beste og sämsta film, Fantomen, som står der. Mm. Og denne var egentlig på snakk når vi gjorde den første boken. Men det är ju alldeles för mycket prylar angående den filmen. Så ska du slänga in den så hade det blivit en Magic 2-bok. Det är alldeles för mycket prylar liksom. Det går inte. Så det blev en bok för sig själv. Som är 140 sidor drygt. Och 600 plus bilder. Och allting extravagansan runt Phantom-filmen. Från presskit till posters, till biljetter, till flyers, till klistermärken, till tidningar, till tv-guider, till ja, allting. Så, tycker du om den på filmen och på material så är det definitivt en bok att köpa. Ja, filmen kom ju något år efter Hajen filmerna den första här, så för de är väl ungefär lika stora, Hajen filmerna och Mr. Phantom, eller vad? Det är väl samma producent till och med, tror jag, har för mig. Ja. Nej, jag vet inte. Hajen 75 tror jag den kom första, va? Okay. Ja. Så att Nej, men skämt åsido, det är ju helt otroligt att det finns så mycket material kring en sån här typ av film, alltså som egentligen inte var någon större satsning. Eller förutom då för Hanna Barbera som satsar något enormt på den, egentligen. Ja, de gjorde det. Mm. Just det roliga med denna här är ju att jag älskar ju Phantom-prylar. Mm. Hela det, fast typ, även om jag tycker Kiss tidigare än denna är bättre, så är ju Kiss i sitt esse när denna film görs. De är ju på hypen. De var ju inte större egentligen, alltså de blev ju aldrig större egentligen, när de var ju runt denna tiden. Nej, precis, efter det här så är det ju liksom, även om Return turnén är massiv och stor, så började ju ändå lätta neråt, den var efter just här liksom. Och men... jag vet inte vad jag ska säga, det är allting som rör den filmen har bara varit magiskt ända sedan man var liten. Men den var ju liksom, alltså,
Ja, det var ju lite sån myte om sus då en stund då, för du, vi, i så fall dere, för dere är yngre, ja, yngre än mig, men det är sånt som, jag fick ju inte sett den när den gick på kino här, för jag var inte, den hade ju 16 års åldersgräns i Norge, så jag fick Okej. ju inte sett den före han kom på, för På Melody VHS. Line kom på VHS. Okej. Ja, men den här vinkeln har man ju inte pratat om så mycket, för jag menar, man pratar om att de är ett New York-band och så får de spela första gången på Madison Square Garden. Och hela det här är ju ytterligare ett steg att göra samma sak som Beatles och Elvis Presley, alltså spela in en film. Så att det här är ju, det är ju sån hype på något sätt kring hela grejen, eller? Alain väljer väl att se denna som kanske det största promogrejen de någonsin har gjort. För att något bättre sätt att sätta sig precis överallt. Tänkte liksom att den har premiär den 28 oktober på Halloween i USA och den är på varenda jävla tv-kanal som finns i stort sett. Bara en sån grej. Och hypen runt omkring, det är ju helt makalöst. Så oavsett om jag tyckte jag visste en hel del om denna filmen innan vi började detta projektet så har jag lärt mig en hel del. Bara en sån grej, en anekdot nu eftersom det är svenska som förhoppningsvis tittar på så finns det alltså svensk titel på denna filmen som är för de finsktalande svenskarna, eller svenskarna, svensktalande finskarna. Så finns det faktiskt nytt funnet material från några år sedan. Från filmens premiär i Finland. Som filmen har fått en svensk titel. På ett finskt promoblad. Givetvis så hittar jag Nu inte är det man nu. nyfiken. Ja. Nej. Nej, Det är lite där. de har ju, de har ju en förmåga här, finlandssvenskan, att vrida till orden något helt Det är sån. enormt häftigt. Jag menar, den heter ju bara Kiss i Danmark till exempel och den heter bara Kiss i Norge. Ja, och Men då är det. Finland har däremot svängt över till Kiss Fantomernas natt. Det var Man kanske intressant. kan titta lite, se lite sån Ja. minibild där Ja, det var någonstans. inte lätt. Den kommer inte i. Ja, det kanske inte Nej, var det så var lätt att se. Vi gör så här då istället, om jag ja, backar det ut tror jag lite. kommer ta nästan bort till dig, tror Ena bort till mig, jag. så. Ja, för den kommer inte i fokus. Nej, men du har på ett eller annet sånt Nej. bakgrundsgreier, så den kommer ikke i fokus. Okej. Nej, du har... Ja, då köper vi åka Ja. och ser den där. Vilken sida En är det? sån intressant sak. Vilken sida är det? Det är på sidan 64. 64. 64. Savoy. Filmy. Ja. Finnarna har ju en av absolut grymmaste posterna. Där finns det hela Ser denna... du? Nå, Ja, just där det. ser du det. Ja, där. Den är häftig. Ja, Ja. snyggt. Snyggt. Ja, Det ja, är den hade du på... vært i Norge på den tiden, så hadde det vært Hjelp, det er Fantomen. Hjelp, det er Fantomen. Men ändå så har de bara Kiss på posten. Det tycker jag är rätt magiskt. Men du som vet nu Per och allting om den här filmen, när togs liksom besluten att den här ska visas runt om i världen? Eller vad, hur tidigt togs det beslutet? Alltså filmen visades i USA i oktober, men hade man planer från början att den här ska gå Nej. på bio liksom? Jag tror inte, när, absolut när den började och skickas ut över hela världen vet jag inte. Men däremot så finns det ett brev ifrån Hanna Barbera till Billy Coyne som säger att det är totalt slut på visning den 26 september 1979. Då stänger de ner alltihopa för då visar inte filmerna Avco Films sån, vad heter det? Nummer på hur mycket den har spelat in och sånt. Det är Just ju det. ingenting de är riktigt nöjda med. Så Nej. där liksom blåser de av allt. Men Och sen... då är det ändå ett år som filmen lever, om man säger så.
Ja, i stort sett. Jag menar, det roliga här nu, för att vi var poddade på Jason, så deras grej där. Och han är ju ändå, han har ju ändå samlat ganska länge. Och jag vet att han pratade med Nick och några av de andra där. Ingen av de här har egentligen vetat att den har gått i USA på bio. För den har ju bara varit på TV. Men var det 79 den gick på bio i... 79, ja. Okay. Som gick på bio i USA. Så den stora affischen som typ den som fanns i Norge, du vet, den där de har airbrushat över själva... Ja, den jag har ute i gången här ute. Ja. Ja, den du har, den vi snackade om häromdagen på Facebook. Ja, precis. Ja. Den och den stora röda är ju två stycken sådana saker som ingen egentligen har vetat varför de har gjorts. För att du kan ju inte trycka all den materialen på, eller den lobbykåten, de stora lobbykåten från USA. Pressmaterial som jag har haft i olika omgångar, bara fyllt upp i en mapp. Varför finns det pressmaterial och prylar när det är en tv-film? Liksom? Det är ju helt ovetande om allt det. Tills jag började hitta annonser, bioannonser och grejer, och så fick du söka på telefonnumren på bioannonserna för att se vilket riktnummer hela det här kittet och efterforska var de hade varit någonstans. Men så hittade jag några lite inne på Julians sida och lite sånt där, så ser du att den hade ett rätt så stort band över hela USA, där den gick på typ drive-in bios och hela de här. Och sen vet vi hur länge den gick i USA? Eller alltså, tajmar man detta med Dynasty-trén också? Eller var det liksom, fanns det en tanke att man liksom, eller var det före Dynasty-trén? Det måste ju ha gått ungefär samma typ, tänker jag, i USA som den har gått på datumerna, vet ju inte jag exakt. Men nej, den börjar ju i samband med Dynasty-trén i Kanada. Då visas den på bio i Kanada. Med okay, samma promomaterial som användes i USA. Och eftersom den tar slut i september 79 i USA, då vill de stänga ner alltihopa. Då har den ju i så fall fortsatt ifrån början av 79 fram till september. Och de adsen som vi har hittat, det finns ju en uppsjö på alla de här adsen med, och bara försöka få fatt i. Där står ju inte utsatta datum lika väl, så du kan liksom pinpointa exakt när den har börjat och när den har slutat. Men det är ju till och med annonser hela vägen fram till 1983 som den har gått på bio i USA. Oj, så länge alltså. Både, ja, det här daterat i oktober 8, 1979, så vill de att det ska slutas totalt och visas. Men när man jämför och tittar här på de andra filmerna som har gått, så Star Wars är ju fortfarande på bio samtidigt som detta. Och Chuck Norris är ju på bio. Och Muppet Show är på bio. Amityville-grejen går på bio. Så alla de här någonstans här, de indikerar ju inte exakt när den kan ha börjat. Nej. Sen hade väl filmer längre liv på bio på den här tiden också. För jag menar, till sig tidigt 80-tal, där hade ju fortfarande inte VHS:en slått igenom ordentligt och sånt heller. Så skulle du se en film, så var du tvungen att gå på bio för att se den. Och då var det då liksom, då kunde man hålla liv i filmerna mycket längre, gissar jag, än vad det var sen. Det blev sen liksom. Det är därför han gick så länge i Norge, på grund av att han blev ju vist i Buttfuck Nowhere till slut, sånt. Ja. Bara en helt avstickare. Sen släpptes den ju på VHS i Sverige 87. Jag syns det först, så blir den ju, för efter USA så blir den ju sluppet i omtrent i landet Kiss var på turné i 1980, sant? Den gick ju på bio i England 84-turnén, 83-turnén, 80-turnén och förvisas 79 och screening 78. Så där har de gjort massa vis. Och i Norge gick den på 80, va? Ja, 80-81 tänker jag. Men det som är märkligt, jag tror, bortsett från senare, jag tror aldrig den blev vist i Oslo. Okay. För Oslo hade eget kino, en egen kinostruktur som inte hörde till resten av landet, som Oslos kinematografer eller vad det var. Så den var säkert inte höjkulturellt nog till att gå på
på kino i Oslo. Den var kustades två gånger på Cannesfestivalen. Gjorde ni? Ja. Jag gjorde det. Herregud. Herregud. Men två gånger. Många trådar, du får visa den där. Men hösten 1980 så var det ju, enten var det 1980 eller akkurat över till 1981 så hade du något som ett filmmagasin som var ett sånt TV-program och då visade det nästan omtrent det som var promorullen på bio för filmen på NRK. Okej. Okay. Vet man hur många olika versioner det finns av filmen? Jag tror att vi kommer upp i 25 olika land. De visar 25 olika länder. Då kan jag ställa frågan direkt. Vad är det mest udda landet där den visades? För att det här har inte jag någon koll på, kan jag säga. Finns det något sådär? Jag har hittat bioaffischer på alla ställen. Förutom Portugal och Peru. Okej, ja, det var ju... Däremot har jag hittat rätt så feta annonser från TV-blasker. Och det är ju också en sån här grej där som vi har diskuterat om vi skulle ta med eller inte. För nu har jag diskuterat med en annan kompis som också är liksom har en och är insatt i själva vinylsamlandet med. Så finns det ju en Peru-singel som har ett och samma omslag som egentligen har varit till alla vinylsinglarna som kommer från Peru. Så du kan få vilken typ av titel, åtal, eftersom många släpptes ungefär vid samma tid. Så kom olika titlar i samma omslag. Omslaget har bara fonogram på, väldigt polygram på baksidan tror jag. Och är helt vitt. Och som Kiss-logga på framsidan så är det en bild från 80 och så är det en Kiss-logga. Och det omslaget är det enda som egentligen har känts. Men så finns det ett som, nu kan jag se om jag kan hitta den här. Så kan Nils visa den kameran, han som har en sån här blå kamera. Men jag bara tänker på att svara på spörsmål till Magnus här. Forskjellige versioner av filmen. Du har ju i hovedsaken TV-versionen av filmen, og så har du bio-versionen av filmen. Ja, men så mener jeg at det er et par variasjoner. I så fall på den som ble sendt på kino-bio, så mener jeg at det er et par variasjoner på den også, som er litt sånn forskjellige med scener og sånn. Scenerna som de har klippt og musiken er jo det som er endret fra TV til ja, men jeg tror også det er noen varianter på TV-versjonen. Ikke USA-TV-versjonen, men jeg tror ikke den som kom på det er vel TV-versjonen som kom på VHS, er det ikke det? Det vet jeg. Jeg mener det. Jo, for det, ja, for det er kinoversjonen som er på kom på DVD-en på Kissology. För när man såg VHS när man var yngre, då var det ju ingen musik på den när de slåss så där. Då är det väl, är det inte New York Groove de kör där? Ja, det är kinoversionen. Det är kinoversionen. Ja, just det. Men den bästa är om man säger TV-versionen med porrmusiken, den gamla 70-talsmusiken. Den är ju, det går ju oslagbart liksom. Det är, musiken i sig är ju helt jävla bedrövlig, men den passar ju in 100%. Det är ju inget snack om. Men jag har också sett scener som har tagit från som inte är med någon jag har på DVD ett landställe som antagligvis att det finns versioner av de också hvor det är lite annorlunda scener och sånt. Det kan ju säkert vara från land till land. Det är nog inte helt omöjligt att de det beror ju på hur mycket de har klippt. Ja. Därför reklam och grejer då kanske. Därför jag lurer på lite om VHS-versionen och TV-versionen var lite forskjellige. Men det i huvudsaken så är det samma film. Gjorde Kiss. Ja, jag bara byter spår här och bara gjorde Kiss någon egen promotion för filmen, alltså gjorde de intervjuer eller på något sätt PR mer än en presskonferens 78 där i där med alla bilderna. Ja,
i ett tält. Miljarder bilder på den här foton. Just den, det. Ja. Ja, men det jag sett. Med det här gråa och, taket tillbaka. Ja, ja, just det. Och finns när de gjorde Detroit Rock City-filmen så syntes ju även de andra skådespelarna lite så. Är det, finns det någonting med hon, vad heter hon, tjejen som Samantha kanske? Ja. Vanessa. Ja, men han heter Sam i alla fall, killen. Ja, Sam. Sam. Ja, och så har du, och så har du... Melissa. Ja, det var det. Det finns ju en bok också. Det blev ju utgitt en bok för ett par år sedan, var det en massa intervjuer med disse folka som var med i filmen. Ja. Mm. Vet du, Alain har ju letat, alltså det var det jag skulle sagt innan, att jag älskar ju filmen i sig och allting runt omkring det. Alain hatar ju filmen mer än något annat. Och han har ju typ sett den nu 2 gånger mot sin egen vilja för att bara plocka lite tagga på kommentarer och på hela det. Så han har ju fightat det hela från en annan sida, och det finns ju mycket recensioner om denna filmen som är på hans sida, om man säger så. Han som har recenserat boken undrar vad fan det här, eller filmen, undrar vad fan det här är för film liksom. Helt sagt. Det är så mycket elaka saker att säga om denna filmen så det är helt sanslöst. De mesta av dem har vi handplockat och skrivit in där, för att de bara måste läsas. Det är helt fantastiska recensioner. Men jag syns det är väldigt stor forskel på kinoversionen och på tv-versionen. TV-versionen är väldigt mycket dåligare än kinoversionen. Fan, kan vi få den här filmen att bli en sån här julfilmerna som visas på juldagen eller på julafton eller något sånt där? Ivanhoe. Ja, precis. Ja, där har du det. Ja, exakt. Varför bytte man titel på filmen då när den skulle visas på bio? Finns det någon anledning till det, eller vad har man för bakgrund? Det är mycket häftigare. Ja, är det? Jag vet inte faktiskt. Nej. Jag tycker ju Meet the Phantom är bättre än Attack of the Phantom. Ja, men, det tycker jag också, men... Jag tror det är bara en PR-grej. Faktiskt. Ja. Alltså just när man läser pressmaterial och sånt, vi hittade massa pressmaterial från Australien som de redan där hypar upp filmen innan Australien-turnén och skriver om filmens försäljning runt omkring i Europa och vilken hype det har blivit här. Och där finns bland annat omnämnda där är då Tyskland som har ganska mycket promomaterial och givetvis den sämsta utgåvan av alla filmer eftersom den är dubbad till detta underbara språk. Just det. Så inte med att filmen är dålig i sig och det är kanske världens sämsta sidekicks som är med i denna filmen. Och sen på tyska så kan det ju, det måste väl bli kanske den sämsta filmutgåvan som finns av denna filmen, skulle jag tippa på. Nej, lite Rammstein över den. Ja, så det är så skrämmande egentligen, men sant. Okej, nu när man har en riktig Phantom-älskare här då, ge oss de tre bästa scenerna i filmen, och vad är dina favoriter i filmen? Alltså när Jean kommer ut genom styrofoamväggen är ju absolut det bästa i hela filmen. Det är ju inget snack om. Och sen när strängarna går sönder på Peters gitarr där han sitter vid baksidan av poolen. Den är ju också magisk. Men sen vet jag inte riktigt om det är någon som kanske har tittat mest på, det är nog när de slåss ner i källaren med de här monsterna. För att Ace är ju helt legend där nere. Både han och Peter är ju helt monster. Ja, det får man ju säga. Det är helt sinnessjukt. Och bara kommentarerna som vi har letat upp mitt emellan alla de här typ one-linerna, för det känns lite som att Kiss var på sättet kanske i
ett par dagar och bara körde sina grejer och sen bara lättade dem som en avlöning. Och sen fick de bara klippa ihop resten av filmen. Det känns lite så. Att de i den scenen så känns det väldigt mycket så här lite 60-tals Batman också. Så här Paul Sapp och Wham ungefär. Ja. Känns det väldigt mycket det är i den. Det som saknas. Ja, lite så. De skulle fan lagt in det liksom i... De här... Bam, ja. Bam. Alle, den aller beste synes jeg er den når Sam kommer og Paul får det der øyegrenet og når stjerna går og da kan si at du kan si hva som helst at Ace og han som dubber for Peter, det er jo ikke Peter som snakker engang, men men poenget at jeg husker ikke hva Paul sier deg, men det Paul sier deg, det er det slappeste i hele greiene. Det er sånn at jeg... Så gillar jag slutet också. Så här, like, he created Kiss to destroy Kiss and he lost. Det gillar jag liksom. Det gör jag inte. Eller i början av filmen där, när de ska vara så övertydliga att det här gänget, att de är busar när de ungdomarna ställer upp så här pyramid så kommer de och dra bort armen och så där. Det är så ja, det är... jag vet inte riktigt vad jag ska jämföra det. Nej, just det är... alltså om man tänker tillbaka på andra filmer som är lik, jag vet inte. Alltså typ Chuck Norris filmerna var ju helt värdelösa. Men de är ju Oscars material jämfört med denna. Ja. Ah. Men som var det som vi sa tidigare. Vad var det de gjorde? Bud Spencer och de här. Där börjar vi snacka att vi, det är typ nästan samma samma. Men du samma ska se som du, på filmen. Du hade ett jävligt stort budget. Och så brukte de 75% av budgetet till att lägga merch sånt där, så att du kan kunna lägga den boken här en gång sånt. Ja, precis. Ja, så kan ni ride back. Gubbarna har ju inte sparat på slantarna på promomaterial. Det är ju inget snack om. Nej. För att, men sen, det jag skulle sagt innan med den här vinylsinglen och de grejerna. När du hittar såna här grejer, du kan ju inte visa mig, stämmer det? Ja, sidan 106-107. Där du har TV-blaskorna ifrån Sydamerika. Det är den. Wow. Och annonser och prylar. Om du tittar den singeln där nere i gula hörnarna. Så har vi debatterat. Ja, det är också sån här, den billigaste jävla skitsliven du kan hitta. Och 3 eller 4 stycken har vi. Eller som jag har letat upp som har den. Alla har olika singlar i sin. Och då börjar vi diskutera varför. Och då börjar vi gå tillbaka och titta på den andra sliven då. Mm. Vad är du diskuterar där, så hittar du den sliven med 5, 6, 7 olika titlar i samma sliv. Och denna är egentligen bara någon billig radiodänga på reklamen på baksidan. Jag fan, är det inte det, Nils? Du som har den framme? Jo, Panamericana. Ja. Det är den största radiokanalen i hela Sydamerika. Och den posten som, eller den adden som jag hittat för Peru, är ju ganska bra rip-off från Argentina. Men vi hittar roliga grejer ifrån, vad heter det? Nya Zeeland, som inte jag hade sett innan. Och de här grejerna som finns här på Holland, i de här annonserna från Variety Magazine, så skriver de om försäljningen i Australien, hur stor den hypen var för amerikanerna. I pressmaterialet i Australien skriver de om hur stor filmen var i Europa. För att de ska hoppa på den bågen. Och bland annat då vilken megasuccé det var i Holland. Och jag känner en hel del holländare och jag kan slå att ni känner säkert ett gäng ni med, men frågar någon av dem så vet de ingenting. För att det är den, alltså jag får, Chuck är den enda som kommer ihåg att den gick på bio. Och han vet att det var 1979. Det är det enda han vet. Men inget annat. Och frågar de om pressmaterial eller om posters eller sånt där, finns inget.
Men vi har lyckats hitta både pressmaterialet och posten till denna otroliga film på City Films, som är deras största film de någonsin har varit inblandade i Holland, tror jag, var Mupparna. Okej. Okay. Så utöver det har de bara gjort skit. Kan jag rapportera, för det var en lång lista med... Jag kommer inte ens ihåg filmerna. Men det var en lång, lång, lång lista på vad de hade på sin repertoar. Och det enda jag kan säga att jag kommer ihåg, eller överhuvudtaget har hört om, det var Mupparna. Men de var ju ett Kiss. Vet man när filmen visar sista gången i tv någonstans? Oj, ingen aning. Jag vet. Men, 85 i England gick den ju på bio, 84-85. Och sen året efter så kommer den ju 86-87 på VHS i hela Europa. Men både Norge och Sverige hade ju hyrvideo innan VHS-en. Jajamän, tänkte vi säga det. Det är faktiskt min första möte med den filmen. Den fanns liksom i en hyrvideoaffär i Falköping, fanns den. Vi säger kanske... Jag tror det måste ha varit innan den släpptes så man kunde köpa den, så fanns den på hyrvideo. Men var... Kanske någonstans 85 någonstans, minns jag att jag såg den. Det står något sånt på VHS-fodralet faktiskt. Ja. Det står ju givetvis i boken. Men har inte det samma år i boken för bägge två? Jag menar att det står... Ja, men jag tror att det står både... Det är samma vi har hittat, några av de här. Det är ju några av de här som har givetvis... Det står 85 på Norge bland annat. Och Norge har ju det engelska fodralet som de har hypat om. Det har Finland också. England var originalet. För det svenska är väl gärna det att det är delat. Det är Peter och Gene och så är det Abner längst ner, va? Så ser väl omslaget ut. Ja. Mitt syns ju fortfarande. Sämsta kameran. Och inget sidnummer på den avdelningen heller, perfekt. Ja, det är perfekt. Men jag kan inte huska... Jag kan inte huska att sätta den i en videobutik i Norge. Nej, men det fanns i alla fall i Sverige. Men den har jag också, den ligger nedpackad någonstans. Men den finns, jag har den... Jag hittade den på 90-talet, när den nu kunde ha varit början på 2000-talet, när det var en videoaffär som sålde ut sitt, då hade de den. Så köpte jag den typ så här. Ja, jag minns ju fortfarande när man köpte den på Melody Line. Jag tror jag har nummer 13. Jag vet Niklas Olsson fick väl nummer 1 på. De var ju numrerade här, men och då ska man sätta i realitet till vad en sån kostade på den tiden också. De var ju jävligt dyra när de kom, såna videor. Otroligt dyra. Det var ju 329 eller något, va? Eller var det 300? Särskilt med Melodyline så kostade den 289 kronor. Ja, 287. Sjukt mycket pengar alltså 1987. Det är ju galet. Ja. Det är ju... Vad kan det vara idag? Det kan vara som... 199 och sen 179. Så det är, det är liksom inte billigt, kan jag säga. Nej. Och särskilt med tanke på... Jag tror Melodyline satt och kopierade det på bakrummet själv alltså. Det är nog det är nog ingen överskattad gissning. Nej. Skulle jag tippa på. Och den här pappdisplayen på Gino och det som finns där, den kom i samband med att VHS:en släpptes, va? I England, ja. I England, hade vi den i Sverige med? Och så då? Hade vi en sån i Sverige med? Eller ingen... den som jag har aldrig sett den i Sverige, men nej. Halmstad har ju ingen sån skit. Nej, det hade inte fanns ju inte i Falköping på den tiden. Jag funderar på om Melody Line hade det eller någonting, men jag vet inte, för jag har den displayen, men jag har aldrig tänkt på var den kommer ifrån. Men den kommer väl ifrån England. Den är engelsk, det vet jag. Den är engelsk, okej. Okay. Mm. Ja. Du har den engelska 15-årsgränsen som är utsatt på just det. Samma bild. Just det. Men det är lite sån rart, blev den aldrig vist i Sverige det helt att på bio? Aldrig på bio. Mm. Men när det är väldigt rart att ingen fick det till. Jag menar bara att jag tänkte det var ju, var det Bernt som fick, eller var det Anders som fick till att Tokyo. Ja, när du fick visst Tokyo 77 att inte filmen blev visst, det är ju helt det är lite konstigt. Ja, det är jävligt märkligt.
med hela, speciellt när Finland, Norge och Danmark har kört den. Ja, och Sverige bara, nej. I Finland hade de hade ju inte spilt i Finland en gång. Nej, man tycker att precis samma som på många andra platser, man kanske kunde tajma det då med Europaturnén 1980 eller någonting då, att man hade visat den i Sverige då eller något sånt där, eller att den, ja, att det hade funnits med en anledning till det så liksom, men ja, konstigt. Fanns det ingen sån, nej, du var inte på 80-konserten, men typ den där Kiss i Danmark-foldern ifrån Polygram som de slängde på sätena och utanför i Köpenhamn. Eller 80-gringen i Danmark, det var kanske i Köpenhamn. Men det, då delade de ut sådana flyers för filmen. Mm, okej. Okay. Och där hade du också en kul grej där i Danmark. Du kunde vinna i den, BT heter den väl, den stora jävla tidningen de har där. Då kunde du vinna biljetter. Så första pris fick du träffa Kiss i bakom scenen. Andra pris till femte pris. Så fick du två biobiljetter. Det var lite kutt i prisutvecklingen här, tyckte jag. Alltså, var det. Du får två biobiljetter. Sorry. Dina kompisar får dra och kolla med träffa Kiss bakom scenen. Men här är två biobiljetter. Som plåster på såg. Där måste du suga. Ja, det... ja. Men visst är det en besvikelse att det dröjde så länge innan Kiss kom in i handlingen i filmen, eller? Är det så lång tid? Ja, det är ju, lite du måste, för den... Du måste ju bygga upp story, Mange. Jaha, du tänker så. Story. Ja, ja. Alltså, bara, du kan ju se den scenen när hon drar ner och hälsar på Devereaux där 6000 meter under markytan. Bara den hissen där. Ja, ja, det är ju magiskt. Hur byggde de den då? Hur byggde de? Det är ju sån hiss som Nils sa på Tusenfryd. Han är ju liksom Norges Admiral Devereaux, det har jag alltid sagt. Han sitter ju under marken där med en sån bara... Ja. Det är inget snack om. Du såg vi bilder på posta på Facebook idag. Det var... Oh, ja. Är det en av minionerna? Före detta minions, kanske? Ja, det var den när jag var inne i caven. Det var inne i caven? Ja. Är det din före? Ja, men man... alltså det är ju en väldigt udda tid. Det är en väldigt udda tid i Kiss historia. Om man lekt med tanken att den har... Här är ingången. Sin, Snyggt. Ja, men om filmen hade spelats in typ efter Destroyer hade släppts eller någonting. Alltså då när hela Kiss-lägret var lite mer på tårna och inte hade... Ja, snyggt. Och inte hade... Jag menar, nu var ju många ganska utflippade runt bandet och i bandet. Peter Criss och Ace Frehley, det vet vi i efterhand här, men... Undrar om filmen hade fått en annan karaktär om den har gjorts 76? Nej. Ja. Den alltså, kunde... 76 är de ju rätt så duktiga på att dricka och stoppa i sig prylar då med. Så det kanske hade, jag vet inte om det hade blivit något annorlunda. Det är ju bara egentligen Jim Simon som har gåvan av att spela skådespeleri. Men det måtte jo allerede da, nei, i 76 måtte det jo ha vært en litt annen film, på grunn av at i 76 så hadde de ikke rukket å bli de kiddie-bandene de allerede var i 78. Det hadde forandret seg veldig på to år da. Ja, det hendte jo veldig mye på den korte tiden, så var det jo. Mm. Altså, som jeg sa til en av jeg vet, Jason han frågade på den podden der om hva. Eftersom det står nummer två på denna så var ju diskussionen att blir det fler? Jag har ju lite idéer på andra grejer. En grej är ju definitivt att göra med tidningar. Och jag tror inte det finns någon annan grupp som har klämt så många omslag som Kiss har gjort. Speciellt i denna tiden vi snackar nu. Sen 76 till typ 78 är enormt mycket. Bara titta i denna här med Phantom så är det... Då är det 6 eller 7 olika tv-bilagor över hela USA. Och då är det ändå en eller två som jag saknar.
som inte är med än. Jag menar, det är stort att nå Super Bowl och spela 2-3 låtar där nu på, i pausen. Men alltså, ta tv-bilagen över hela USA och få ditt eget ansikte plastat på den liksom. Men sen var det väl det att de var så jävla kommersiellt gångbara, det var väl det liksom. Det funkade så jäkla bra med hur de såg ut och trycka Kiss på tidningsomslag. Det måste ju varit liksom drömmen för tidningsmakarna liksom. Det funkar ju extremt bra. Jag menar, och de är ju jävligt snygga också. Men tar vi alla med Grooves och Cream, alla de här tidningarna. De omslagen är ju skitsnygga liksom. Eller hur? Ja, men det funkar ju. Det är ju inte bara att titta än idag. Inte för att hela Kisami är fulla med samlare eller idioter. Men det är inte långt undan liksom. Titta på Spin Magazine, börjar vi 1976. Och sen har vi Solo från Metal Hammer, och så har vi en annan Solo från Metal Hammer. Och så hade vi nu, när du var ute och snurrade nu, Alex, du snackade med mig om de här Frankrike, Bokad eller vad de heter, de nya där liksom. Så, och då behöver de inte ens göra det. Jag har sagt det till Carl Linnaeus, så bara släng samma blaska, fast fyra olika omslag. Det kommer bli en mest säljande Sweden Rock ever. Det är ju inget snack om. Och det är bara magiskt. Och på den här tiden så var ju tidningar precis som kanske med... Nu försvann... Nej, där kom tillbaka. Det. Där kom det tillbaka. Och jag menar, vid den här tidpunkten så var väl också tidningar mycket mer, man säger, värda än vad det är idag. Just idag har vi så mycket med internet och vi har liksom... Det är så mycket bilder överallt och allting, i och med att allting är digitalt idag. Men jag kan tänka mig att en musiktidning på den här tiden var mycket, mycket mer värd liksom, än vad den blev sen. Just för att många... Som just för att hitta fakta, ja. Ja, och sånt. Precis. Ja, jo, självklart. Ja. Men det är ju som vi har sagt innan, vi har snackat om fanzines och sådana grejer. Det är också en sån grej som jag tycker om otroligt mycket. Och folk bara, men det är ju bara liksom en hemmagjord tidning eller... Något åt det hållet liksom. Och det är ju det, men sen just om man säger typ för att hitta fakta. Alla de är grymma. Som finns, alla de nördarna som finns nu som letar efter vinyler eller blaskor eller merch eller posters eller whatever egentligen. Alla de som gjorde fanzinen, de är ju som du är nu, fast för 20-30 år sedan. De tog ju reda på allting de kunde hitta då. Kontra vad du försöker hitta idag. Idag har du i sig internet, vilket gör en enorm skillnad. Men just bilder och fakta och grejer som finns från gamla expon eller från gamla samlingar eller utställningar. Allt det hittar du i de gamla fanzinerna. Ja, det finns ju inte på internet. Nej. Och de fanzinerna var stort sett en period där det inte var så mycket annat eller så där. Det var ju en av livslinjerna. Ja, det var særlig. Jeg fikk jo en sånn perm, nå husker jeg ikke hva det heter, men fra sånne australske fanziner, fra de startet på slutten, jeg lurer på om det er 88 eller 89, hvor det starter helt fram til de ble stengt ned. Det var den som hette Mask. Nei. Den Mask i USA. Oh, yeah, det USA. Nei, men det er i så fall helt... Helt. Nei, men det var... Down under. Nei, men jeg gidder ikke å gå og lete etter. A4 på mat, eller? Eller A4, eller mulig litt større. Om det er et sånt annet engelsk format, tror jeg, som er... Jeg husker ikke om man går inn i A4. Det går kanskje inn i A4-permene. Men det som var kult i så fall, er at du kunne lese alt, hele historien opp igjennom fra... Det ikke ble noe av konserten i 89 til de kom i 95, og til og med siste hvor det er sånn, nei, vi har mer eller mindre fått beskjed av Kiss at vi får ikke lov til å gjøre dette her lenger. Tils det berømte brevet. Ja. Så det å sitte og lese hele det på en kveld, alle sammen etter hverandre, det var nesten som å få den australske Kiss-historien fra 88 til 96, altså. Precis. Så er det. Nei, så det er mye å plukke når det kommer sånne greier. Det er,
är just det som är kanske, jag vet inte om det är jag som är extra nördig, men nu är Phantom kontra Bomba-material kanske inte lika, som att säga, intressant ämne eller stort ämne kanske man ska säga, eller kanske man ska säga istället. Men just, det är ju liksom inga grejer släppta, gjorda i syftet för att promota denna filmen som inte är snygga i stort sett. Och särskilt det amerikanska promomaterialet syns jag är skitsexiga. Ja, det är liksom typ vad den här folden som är med här och alla de här svartvita bilderna. Det är så mycket bilder där som faktiskt inte är använda innan till andra prylar. Ofta så blir det ju att den bilden som används på den norska posten, det är ju typ den här historical, sounding, historic faktan. Det är ju Australien, den är på alla. Men sen är det ju många som har gått ut över det vanliga och gjort sina egna, som där då Finland, Colombia, Mexikos design, Italien är ju enorma på att hitta på kul grejer, tyskarna. Ja, de här italienska, de här fyra solo-affischerna är ju väldigt, väldigt snygga. Ja, jag menar både de tyska och de italienska, även om de inte är, de är 100 lika, så är det är ju bara grejen att göra det. Mm. Och sen... ja, jag vet inte vad jag ska säga. Nu jag fick hem en jättebibba med prylar från Argentina som skulle varit med denna från kanske den längsta delen jag någonsin har gjort med en levande människa. Men man får gå så sjukt länge så det är löjligt. Så den har inte kommit med mig i boken här, men Argentina har ju inte heller sparat på sitt material när det kommer till det här. Och denna snubben har ju sparat lika så som vi sparar, eller i alla fall jag, och jag vet att Alex är det i alla fall. Och han har gått igenom från när filmen hade premiär i Argentina och de började annonsera i tidningen, så han har sparat alla tidningsklipp. Allt. Men... från premiär till ingen brydde sig längre. Men, alltså... och att hitta sådana människor när du ska göra en bok, det är ju helt magiskt. Ja, det är ovärderligt. Det är ovärderligt. Ja, men jag bara tänker på sånt, det är ju den samma påstånd jag har, men du har ju den där att de har lagt till de sista hitsinglarna från Dynasty, så det säger ju lite om att de promoterade Dynasty samma filmen också, alltså. Så det precis. Men det som jag såg där, jag hade en diskussion på Facebook med var favoriten din var väl den andra påstånd, var det inte det? Jag tycker om den röda lite mer. Ja, jag syns den är den mest magiska, bortsett från en ting. Att Jean ser ut som en fejt gnom på bilden där. Ja, men det är sån där... Jag syns designet är så jävligt kult, och de tre andra... Så har, jag bara fattar inte varför de valde den. När du har ett så jävligt kult lobbykort som... Tänk att bruka det bildet istället för, ja. Som den. Den är snygg. Men alltså, Jean är ju ingen sån. Han är inte supersexy där heller. Mm. Nej, men i förhållande till den andra. I förhållande till den andra. Den andra, han är... Jean är ju den som är mest igenkännlig och lättest att få kulest. Så tar de och putter det där... Det bildet där av Jean. Det är inte det bästa bildet av Jean. När vi pratar om allt detta nu, då vet vi om Dennis då. Har han gjort mycket av det promotionmaterialet? Ingenting. Jag har pratat. För det har vi aldrig pratat med honom om. Han har ju varit med i podden några gånger, men vi har ju aldrig snackat om det där. Han gjorde ingenting till Phantom, alltså. Nej, och han hade aldrig sluppit igenom den logon där, vet du. Nej. Det jag tänkte om han var involverad i det också. Men det var och det, nej, men den logon ligner ju inte på Kiss-logon nästan en gång. Det är ens att det är lyn. Men det kan... på logon... jag håller på att jag har lite styr med mitt batteri, vad jag säger på. Apropå logon, titta på den holländska posten, Nils. Ja, vilken sida är det? Kommer det hit?
Det är på H. Ja, men... Italien. Belgien, Kanada. Finland. Det är på 103. 103, nej. 100. 100. Där har jämt och bra. Där har producerat sin egen logotyp också. Och det roliga är här med denna, jag har en polare i England som har ett pinballglas med exakt samma logotyp. Okay. Så inte några tyska S och inte den vanliga klassiska loggen. Den utan menu, de här, den menu. Det är vanlig, ja. Är ni kan titta på. Nej, det är inte det, vet du. Den har bara lite styrop. Den har rundade S, lite konstig, den är en sån här mitt emellan pryl. Och han fick det av en tysk designer. Det glaset. Pinballglaset. Mm. Och ja, tänker du på det? Nej. Det röda där. Oh ja, okej, okay, ja. Ja, att du har sån dubbel, att du har titeln sammen med logon. Nej, S:en är inte de är inte de raka kiss-S. Oh ja, det så. Jag är lite runda på rundade, på mitten. Ja. Nu är det nördigt här när vi pratar runda S så allt möjligt. Nu är det jävla nördigt. Jag vet inte. Och så tappar vi fantomen också där. Ja. Men oavsett vilket, den logotypen där var på det pinballglaset. Och det har han blivit ombedd att designa åt boll i Tyskland. Mm-hmm. Okay. Men det blev aldrig. Nu har jag lagt bort boken, så nu är det slut på nörderiet, Alex. Nu är det raka boken. Så, nej, ja, men... Det är en kul grej som egentligen aldrig har dökit upp någon annanstans. Men det är säkert en alternativ logo för det kommer den här logon som helt ser helt jävla ut. Den snygga runda, menar du? Den där som har ändå på att alla ska ha skrivit kiss med Z istället för. Vi snackade OCD på Facebook en dag när vi kom in på logotyper. I Destroyer-boken där, den som heter Destroyer-boxen, så går ju min OCD-lampa av på riktigt när man ser Passi från 1976 med massa sätan på. Det är sånt där, det skulle ju inte varit byttet om något för 1980, vet du. Bortsett från akkurat på coveren, för där var det ju annorledes. Så den är grej. Mm. Precis. Så är det med det. Mm. Ja, men det är kul. En cool sekvens i filmen och bilder, det är ju när de sitter i de här tennisdomarstolarna, de är höga och de har de här rockarna på sig. Använder de det promotion också till filmen någonting, eller var det... De är med på promofoton är det ju med, ja, med de hoodiesarna på sig. Ja. Men det är hela den är ju baksidan på en sån megatidning, alltså typ ett, originaltidningen är väl som en A3. Inne i den A3-tidningen så finns det en bilaga som heter fotorock eller rockposter eller något sånt där. Mm. Som då när du viker ut den är på omslaget A2. Mm. Sen viker du ut den så är det då alltså 4 gånger A2 poster när de sitter vid poolen. Ja, som är kanske den coolaste Phantom-posten ever. Men den är väl gömd, kan jag säga. Ja. Inne i en bilaga i ett helt omöjligt blad. Ja, men det är en kul scen. Mm. Ja, absolut. Vad underbara poliser. Ja, de är bäst. Ja, de är ju bästa sidekicksen även. Ja, just det. Den bor i Norge. Mm. Den bor i Norge. Ja, jag vet inte. Ja. Är det sånt han skumlig, tror jag. Ja, hur bra blev boken då? Hur nöjd är du med boken då? Sjukt nöjd med färger och innehåll, får jag säga denna gången. Det som är det roliga att jobba med Alain när det kommer till sådana grejer är att han är sjukt petig. Och jag anser mig själv sjukt petig också.
Jag ger inte mig förrän allt jag vet finns med. Och det jag inte vet finns med, det kan jag ju inte jaga fram. Så är det bara. Men det är en god lista på vänner som har hjälpt till. Från det minsta till en hel del. Vem har gjort omslaget? Eller illustration. Av vår favorittatuerare i Australien. Mm. Frank Aquilina. Ah. Och det var också en definitiv match att få igenom. För att han är ju busy som satan, kan jag säga. Och så har du tre olika tidszoner. Och så ska det snackas någonstans och så ska det diskuteras. Så han gör precis vad vi säger. Och båda vi säger två olika saker. Så det tog sin lilla tid innan allting blev som alla var nöjda med. Liksom. Men det är ju egentligen en sån grej som jag tror att jag och Frank snackade om lätt för 2,5 år sedan. Mm. Jag sa det att jag har lust att göra en bok om Fantomen-grejerna. Han bara, jag har alltid velat rita någonting till det. Så jag bara, ja, då vet ju jag vem jag ska prata om. Men för att folk ska förstå här, vad är det som gör att era team, att ni lyckas göra en sån här bok snabbt, om man nu säger det? För sånt här arbete, det är ju ett maratonarbete egentligen. Alltså det är ju, man kan hålla på hur mycket som helst. Vad är era styrkor att ni får ihop det? Jag kan ju ingenting om datagrejer. Det är ju 100% han. Jag kan ju småfixa grejer i Photoshop. Men det är ganska limiterat, kan jag säga. Men sen har jag väl, eftersom jag har en hel del skit själv, så blir det ju lättare och snabbare jobbat. Och sen så ska jag ju faktiskt, just i detta fallet här, så när jag tog fram posters och promoposters för bok nummer 1, så tänkte jag lite framåt och tog bilder på dessa med samtidigt. Så att då har jag lagt det liksom i mappar, och sen så har jag börjat diskutera med mig själv vad som är lättast sättet att gå tillväga. Och sen solade jag över alltihopa till han, och så började han titta lite på hur han vill lägga upp. Så jag tror att det är... Och sen, vi tänker nog ganska lite på ett sätt också, tror jag. Det är nog det som gör samarbetet lättast. Och petiga. Men det är de små detaljerna som gör det. Ja. Och hur vill du att... Alltid the little things. Mm. Det är ju min sån internetkommentar. Det är därav jag ville haft... Det skulle egentligen hetat ITLT på spinen så. Att det skulle stått här nere. Men det fick vi inte till, så folk hade fattat det. Det står I på min här och så står det T på den andra. Jag fattar ingenting. Så när de har 4 böckerna så har de fått en kod på det där som står där. Och det är egentligen de här små detaljerna liksom som folk missar. Mm. När du förbeställde den svenska VHSen så fick du ju 4-5 grejer. Och där är ju på GM och där är en penna som dyker upp hit och dit. Men det är också på foton. På foton som jag inte ens själv kommer ihåg vad det var för något. Jag tror inte jag förbeställde den. Jag tror det blev några veckopengar innan man hade pengar till att köpa den jävla VHSen. Så den var inte förbeställd, kan jag säga. Men Mr. Presidenten för svenska, Mr. Herr Niklas Olsson, han har full koll på den här grejen. När han beskrev vad det var man fick, då gick jag och letade upp den skiten och sen stod vi bilder. Så nu vet hela Sverige, eller i alla fall han som köper den, vad man fick när man förbeställde filmen 1987. Vad är målet här? Är att de som köper boken och har köpt den, att de ska bli bättre människor, lyckligare människor? Eller man blir ju glad när man har såna här böcker. Det är ju inget snack. Man lär sig och man uppskattar och man slipper köpa skiten själv. Jag tänker många gånger så här när folk diskuterar, vad ska jag lära mig om det? Är det någonting jag bör se? Är det någonting? Jag har en kompis i USA som är liksom chefen över chefer när det kommer till plektrum. Jag hade kanske 400-500 plektrum. Och när jag insåg hur mycket plektrum det fanns så sålde jag dem. Och så började jag dem från 76, 77, 78. Färdig med det.
Men det är inte det att jag inte uppskattar alla de här designerna som kommer på Plectrum nu, ifrån förra turnén, ifrån den pågående turnén, ifrån Australien, hela där, allt är okej för de trollar fram det. Men är det någon som kommer och säger att du kan köpa min bok, där är allihopa i det. Då hade jag lätt gått och köpt den boken, inte för att jag nu råkar samla på böcker. Så det hjälper ju en hel del. Men hade jag velat se de här Plectrumarna och lära mig allt om de här Plectrumarna, då hade jag gått och köpt den boken. Men det är det, det, är det som mig, jag köper de singlar, sånt som jag köper de böckerna om singlar och sånt, men jag ska aldrig börja samla på singlar. Det är som ett havnet råttehål som inte är, som är bundlöst sånt. Men det är kul att ha, det är kul, det är kul att kunna se på det en bok har likväl, visst du inte samlar på det. Precis. Jag menar, de, vi diskuterade kassetten nu för ett litet tag sedan, vilket är en av mina små hjärtebergar som jag verkligen tycker om. Och det är också en sån grej som jag definitivt skulle vilja trolla in till en bok. Hur såg alla kassetterna ut 1900 när det begav sig ifrån olika länder? För att det är inte så enkelt som man tror att en solokassett är en solokassett och den ser ut så och så. Men så är det ju inte. Nej. Nej, det är samma 8-track tycker jag är kul också. Det är ja, helt vansinnigt kul. Och det är, man ser, jag vet inte nu, även om Nilsson tycker han är äldst här, så tycker man ju att man själv börjar bli gammal och man har hållit på ett gäng år med de här grejerna. Och jag kommer ihåg när jag började köpa 8-tracks, och de 8-tracksen som jag då kanske tyckte, så man jagade stenhårt då. Några av dem var typ kanske Lick It Up eller Animal Eyes, som är bland de sista som kom. Creatures finns ju, ja, det går ju inte att hitta nästan då, många av de här grejerna. Och det vet jag att jag tyckte $100 och kanske $150 var dyrt när jag köpte, vilket det säkert var. Men det är trevligt att veta att man köpte det vid rätt tillfälle, när man ser att samma A-track idag går för $810 på eBay så sent som förra veckan. Asball när man ser alla dessa A-tracksen. Och det är inte bara en snubbe nu, utan man ser alla de här Facebook-grupperna och hjälper till rätt duktigt att hålla folk i liv när det kommer ett sånt här. Och det är ju ännu mer till, det är ju ännu mer tillfälle när det gäller vinyl då, där har det ju gått helt bananas. Ja, men det är ju kul det också egentligen på ett sätt. Oavsett om nu Kisselberget spottar ut en jävla massa egna prylar. Men alla botar som har så kommit, som man har hållit på med så många år. Nu råkar det ju bli så många så att man blir tvungen att lägga ner lite på att köpa hela kompletta färguppläggningar och grejer, för att annars får man ju bara bli oljeshake eller någonting. Mm. Att du hinner inte med, det går inte, det är alldeles mycket cash. Men sen andra sidan så är det att alla de här poddarna som finns och alla de här Facebookgrupperna och allt material som kommer utöver det som Kiss själva släpper, det är ju de som håller igång hela cirkusen i stort sett. Hade inte detta funnits, samma som Lars Ulrich med sin Napster-grej, hade inte de botarna funnits där när Metallica inte släppte ett jävla skit själv, så har du bara glömt. Det är alla de grejerna som håller liksom fansökligen igång på de vänster. Ja, och de podcasterna och grupperna som på Facebook har ju, de är ju ja, jag vill säga 90% skyld att ting är så pass högt också. Jag tror inte, sånn som vinyl och sånt hade inte varit lika dyrt, och inte merch heller, hvis det inte hade varit för det, och jag pratar ju med mycket folk som samlar på vinyl eller så säljer mycket brukt vinyl och sånt. Och det är sån där, ja, Kiss-plattor, de bara ler av priserna på det och sånt. Ja. Så är det. Men det är, jag vet inte vad man ska säga. Det är ju bara upp en sån. Jag vet inte om ni redan har gjort en podd om den här nya boxen, men du ser bara där hur det mycket diskuteras om priser på den. Och de är inte dummare än att fatta liksom att höjer de med pris med 500 spänn på en box och folk köper lika mycket ändå, ja då, de är inte dumma nog till att inte höja lite till då. Det är inte svårare än så. Köper folk alla jävla botar, jag vet inte om de har pantsatt en njure eller någonting, men köps de på
och de försvinns och säljs slut. Då släpper vi fler, färdigt. Ja. Men där tror jag faktiskt akkurat Kiss i forhold til den Creatures-boksen, så tror jeg faktisk de begynner å nærme seg en smerteterskel i forhold til hva folk er. Det tror jeg med. Jeg tror det. De kunne lagt på litt i forhold til Destroyer, men jeg tror det er mange som ikke kommer til å kjøpe noe på grunn av at den er så jævlig dyr. Og det drar jo med seg så mye også med frakt og tull og alt sånt der, og liksom, det er så mye, det er så mye rundt omkring som gjør at det blir dyrt også, liksom. Nej, men där har vi iMusic.se. Där får du köpt den till omtrent samma pris som i USA, bara förhandsbeställt till omtrent samma pris som i USA utan att du kommer till få något toll från Danmark. Just det, det var det du skickade till mig. Okej. Okay. Jag kan kolla sen. Men det är också i detta fallet så är det lite tragiskt med Kiss. Jag tittade på Three Sides of the Coin, bara för att Julian var med och de diskuterade det här nya med Gooch och Loomis och videos och hela det här kittet, som inte är egentligen min nisch. Men du ser ju här nu hur fel det blir när Kiss lägger ner så mycket tid och energi på denna boxen. Under så lång tid, det är inte Kiss men Universal lägger ner så mycket tid och energi på denna boxen. Och sen så läcks de här grejerna och så snappas de upp på nätet och sen så hinner till och med japanerna släppa en CD-utgåva på samma material som finns på boxen och skicka den innan boxen ens är tryckt och färdig och skickad. Där har du hur det går med kopior nu för tiden. Det är så snabbt går det. Men akkurat den diskussionen, jag syns den var väldigt fascinerande, för det var liksom sånn der, jeg ser jo den der med alle folk som mener at jeg skjønner litt tankegangen til Julian og Cicini, og at det der folk mener at de har rett til alt mye, og du har helt blinders på. Men jeg føler liksom at jeg er sånn midt mellom det de vanlige som plukker opp, og de der megasamlerne som Julian og sånn. Så jeg synes, for meg så blir det sånn, jeg synes de har like mye skyggelapper på som de folka som krever alt mulig. Så sånn at du sitter i ditt lille glasshus og ser bare virkeligheten fra ett sted, og jeg synes det der det er veldig mye sånn der jeg er enig i en del ting, men bare se sånn som det som kommer på Creatures-boksen nå, det som ble sluppet, der har du hele konserter, og det er noe helt annet enn å få en låt her, en låt der, og sånn som de har gjort nå, altså. Men ljudfilerna som dök upp sist av alltihopa på 83-spelningarna, är det inte exakt samma som är på boxen? Jo, men där har du ett par kompletta konserter, och det har du ju inte på. Och det jag syns är mer intressant att höra på en komplett konsert än det jag syns där att höra tre sanger därifrån, fyra sanger därifrån. Ja, det var inte hela konserten som blev läckt. Nej. Jo, det som blev läckt var hela konserten, men det som kommer på boxen är inte det. Alltså, okay. Det finns alltså bootleg-varianter som spöar skiten ur Universal-boxen. Nej, lydmässigt så kommer de säkert inte att göra det, men sån, hvis du är komplettist och har lyst att sätta den konserten in där, så blir det något annat. Men det är sån där, jag tänker mycket sån också att hade inte det kommit bootleg så hade kanske inte de andra tingen kommit heller, för då hade inte Kiss sett att ting hade sålt. Nej, men det är 100% sant. Så är det ju. Och men alltså det här med Loomis-grejen här nu, jag vet inte, jag har inte tittat på den podden ni gjorde om det, men jag vet att ni hade gjort, jag vet att ni gjorde en podd om det. Men om man ser det som, från mitt perspektiv nu, just när det kommer till böcker och de grejerna här nu, så har ju vi ju kört pre-order på första boken, och det, nu har vi ju liksom alla Alains böcker i ryggen och hans rykte och hela den grejen som sätter en viss typ av prägel på hela grejen. Mm. Men att leverera en bra bok med bra grejer, inte bara för jag ska släppa en bok, utan det verkligen är en bok med bra grejer i som folk kan, kanske inte visste, kanske absolut aldrig har sett, kanske har. Det är liksom svårt att hitta den typen av gruppen som liksom helt
är helt ovetande om Fantomen. Mer än typ kanske Magnus då, som egentligen inte vet. men just så sätt liksom. Så förtroendevis ifrån alla som har köpt den här boken och förra boken är ju extremt tacksam på ett enkelt sätt att bara sätta upp en pre-order och släppa en bok. Och det tar mig tillbaka till Ross och hans jävla bok där nu liksom, att han, hur mycket käppar i hjulet han har satt på världen med bara den grejen. Alla de som ska släppa någonting, så får ett ordet pre-orders kom upp, så blir ju folk bara tar ju två steg tillbaka på en sån grej, såvida inte det kanske är från Universal och sådana ställen där folk litar på det. Men det är ju något helt annat att ta pre-order på ett färdigt produkt. Jo. Men ja. Alltså innan när vi gjorde förra boken var det inte tryckt riktigt. Men det var ändå upp en längd på att du kunde. Så att förtroendet finns ju fortfarande kvar där liksom. Och det är ju lite det som är tanken nu, tänker jag på Loomis och hans släpp, att den, vem han nu än är, den här snubben, så kan ju slå vara att han är ju ingen fan av Ross. Det är ju inget snack om. Och hans tillvägagångssätt, för att så som Gooch har gjort med de här videorna från början är ju inga konstigheter, för att alla som har haft med den här människan att göra har ju någon historia att berätta. Det är inte svårare än så, för att det är mycket skelett i den garderoben liksom. Men Ross fortsätter ju någonting som han har redan påbörjat för många, många år sedan. Och det är ju därav allt detta har börjat. Ja. Men jag ser liksom inte helt... Men det jävliga är ju sådana där när de plötsligt något sånt som Andrew blir dratt fram och sånt. Och så, jag har bara hört det där avsnittet. Jag husker inte vad heter han där bootleg-kongen och kompisen till Kurt. Hvis du vet vad... Jeff Huge. Nej. Huge, Jeff är ju drithygglig. Men det är han är bara olyckligt lottad. Ja, men det är en annan amerikaner också som har filmat massa bootlegsgrejer och sånt för, och som är lite uspislig fyr alltså. Och där blir liksom... Är det han en skinnare, gubben där? Ja. Som har en egen... Ja, jag vet inte vad han heter. Men han drog liksom... Det var en podd på YouTube hvor han mer eller mindre ga Andrew skylda för allt möjligt. Och det var bara Andrew. Och vet, det är sån där... Hvis han inte har helt fasta bevis på att det är Andrew, så bör det fan med aldrig käft alltså. Nej, precis. Det är lätt att nämna folk utan något konkret överhuvudtaget. Jag menar, de började spekulationerna bara på det här med att Kiss stoppade Andrews senaste video skulle vara tillräckligt för att han skulle ge tillbaka och läcka ljudfilerna. Alltså hela det gamet där är så jävla ruttet, så det är tragiskt. Det är så mycket backstab så det är löjligt. Men och, jag tänker också lite sån alltså. Poängen att du har liksom det hårda grejerna och du har ting, och när det är det är grejt hvis du har en ting och du sitter på det på grund av att du inte kan göra något med det, men när det är någon, när det är ett land som är distribuerat till, låt oss säga, 50-60 personer då, som är i en sån krets på en måte, då är det distribuerat, och då är jag sån där, då syns jag bara det är kul att någon släpper det. Ja, men alltså, jag skulle nog vilja se det som så här, jag har aldrig riktigt egentligen förstått grejen. Eftersom jag inte samlar på det själv så vet jag, men vad är det för kul att ha en grej som man inte kan titta på eller diskutera med någon annan? Ja, men det är det sånt jag tänker. Det är sånt som inte jag tänker, och jag hade Daisy ett par år för den kom ut. Och och att enkelte kom här och hört på något sånt är en ting, men det är liksom... Det är ju kulare när du kan sitta på ett land forum eller ett land som diskuterar hur det hörs ut. Och så har du ingen att prata med dem då, det spelar ingen roll. Då är det ju skittråkigt. Det är ju bara att sitta hemma med, det är ju skittråkigt. Ja, så är det inte bara det, det är ju lite historiskt viktigt. Hvis du är den enda som sitter här, så plötsligt dabbar du, och så existerar du inte längre. Nej, då försvann den grejen liksom. Ja. Man menar bara sitta och diskutera någonting, video eller ljud eller en sak överhuvudtaget. Om du inte har någon att diskutera saker med dig själv, då är ju
alltså nöjet. Jag vet inte vad nöjet tog vägen i själva den grejen. Det försvinner ju bara på något sätt. Och det är samma som om du har en sak. Du går och köper, låt säga en poster för 20 000. Så rullar du ihop den och ställer i papprör och gömmer den i garderoben. Jag menar, vad är poängen där? Du köper någonting som du inte ens får se. Jag kan inte riktigt, det är kanske bara jag. Men jag får inte fatta sådana grejer också. Jag tänker också lite sån, och jag har ett jävligt mycket sånt i boden nå, som bara kommer att bli liggande i boden, så jag vurderer faktiskt att pusha en del av de tingen jag aldrig kommer att ta fram i det hela tatt, alltså. Så det är sån där. Ja, just det, kommer till post, alltså till merch och såna grejer. Men nu har ju Alex en utställning, så nu får du ju se. Men menar det andra, det är, om man har en samling och man bara gömmer undan den där ingen får se den nu. Så menar, så som du har i bakgrunden nu, Nils, är ju liksom, ja, ja. Det är ju episkt. Det behöver inte ens, det är ju folk som har så, som Mark har det på sitt jävla kontor. Han har ju två stycken stora enheter med massa jävla skit i. Och posters på väggarna och grejer liksom. Mm. Och kan du ha det på jobb, så är det ju, då är det ju fine. Men menar, bara ha sakerna. Jag vet inte, då är vi inne på det här hoarding-grejen liksom. Och bara, jag har din låda någonstans. Ja. Okej, vissa är väl tvungna att ha det så kanske. Det är fine. Jo, jo. Men jag har alltid haft svårt att köpa på mig saker som jag inte har plats till. Det har jag alltid haft svårt att göra liksom. Bara lägga saker på hög hela tiden. Det är inte riktigt min typ av samlande. Nej. Utan ska jag köpa någonting, så måste jag liksom, då måste jag ha plats för det. Jag måste liksom, du vet, annars kan det lätt spåra ur också. Ja, liksom. Men på något sätt. I alla fall, jag menar, jag har ju själv haft saker i lådor för innan jag sålde av massa ny merch och såna här grejer. Som jag egentligen inte har plats till. Och hade jag haft plats, så hade de säkert varit kvar. Mm. Men så är det. Då var det ändå det som avgör liksom, att typ, är det någon mening att ha 60 flyttlådor med massa prylar som du aldrig får se. Nej. För att då får du sitta och packa upp den flyttlådan och titta på de prylarna. Får du packa ner det igen och så får du ta nästa flytt. Eller? Ja, men jag samlar lite på gamla Star Wars-prylar samlar jag på. Sådana typ leksaker som jag hade när jag var liten. Ja. Men jag har bara ett begränsat utrymme att ha dem på. Och när det utrymmet blir nästan fullt, då känner jag att jag, liksom, jag är nöjd där. Liksom. Jag har de grejerna som jag vill ha. Och sådär, och jag kan liksom inte, det är vad jag har plats till. Då stannar jag där på något vis, för att då känner jag att men nu har jag vad jag vill ha, nu är jag nöjd med det liksom. Jag har de här grejerna som jag har ett såhär känslomässigt förhållande till när jag var liten, liksom de prylarna, de har jag nu, och jag behöver inte ha så mycket mer grejer liksom så, när det gäller det. Nej. Nej, men så är det väl med samlande, liksom att alla har ju sin nisch liksom. Ja. Och hur mycket som krävs. Men det är ju lite sånt. Jag väntar stenhårt på Mange. Ska börja samla vinyl på riktigt. Ser du hur smörjt det bara i bakgrunden? Ja, nej. Jag hoppade av det tåget 95. Lite så. Då må du ha en sån, Magnus. Ja, just det. Ja. Love gun! Nej, men det för det funkar alltså. Jag fick den idag. Det var helt sinnssykt. Ja, nej, men det... Vad gör man? Skjuter man bort statiska? Ja, och jag hade en helt ny Sigge Stardust som låt skitbra när jag köpte den. Och så blev den mer och mer knittring. Och så, jag har vaskat den många gånger också. Och lika med knittring brukte på den här. Helt still igen. Magus. Ja. Det är bra. Ja, vinyler är väl den viktigaste grejen, tycker jag egentligen, så att samla på, om det är något man ska samla på. Jo, men det är jag. Det är där allt börjar, för man kom hem med en LP-skiva. Och, det får jag hålla med om. Sån är det för mig också, musik generellt och böcker. Men samtidigt är det ju jävligt kul när dina stickspår på det här, alltså, som är helt, det är klart att det är absurt såna, men det alltså att man väljer går in och nischa på en viss sak. Jag menar, de här är filmen, man kan nischa på
Australien 80. Alltså det är jävligt häftigt, för att när man, ja, nu har ju inte du nischat dig bara på det, men som den här boken som vi pratar om, som det är så lätt att det spårar ut och blir 1000 sidor. Vad sa du nu? 140 sidor eller annat. Ja, det går ändå att konsumera det på något sätt. Alltså blir det 500 sidor så blir det kanske för stort. Ja. Man orkar inte med det. Nej, det blir för mycket. Det är samma som det du säger nu med att nischa vidare. För att vi var inne på det här med fanklubbar och fanzines och grejer och sånt. Då tycker jag när man gör, eller någonting som jag vet från början när vi började diskutera första boken, så en av de viktigaste grejerna i min lilla värld var att ha kul för det första. Och göra någonting som båda tyckte var roligt. Och sen göra det på ett bra sätt. Inte bara liksom, om du tittar på fanzine-boken som fanns om alla dem, och du tittar på tidningar och grejer i Kissstory-boken, så är det ju bara klipp och klistra grejer med tidningsomslag som de fyller sida efter sida efter sida efter sida efter sida. Så fylla ihop en bok som är intressant och som täcker vad som ska täckas, och sen eventuellt då göra en annan bok om något annat. Så det blir liksom, du kan plocka just det konceptet som den boken handlar om. Sen kan du flytta vidare. Och i detta fallet så kan man ju välja. Tycker man om Phantom så köper man bok. Tycker man inte om Phantom så gör man inte det. Tycker man om böcker generellt så köper man kanske den bara för den sakens skull. Så är det. Nej. Ja, nu tänker jag att vi behöver runda av det här avsnittet. Ja. För vi skulle kunna prata ett par timmar till här. Ja. Du sa ju det var ett maraton. Precis. Jag har ju pizza grejer här. Just det. Ja, men det, du må kunna dela då, vet du. Ja. Jag skulle inte säga att jag kan ringa och beställa, men jag kommer inte ens ihåg vad det var för pizza i Norge nu. Det har till och med glömt. Och det var inte, jag har flera forskjelliga. Peppes är väl det som har valt. Ja, just det. Peppes finns överallt, jag bestämmer. Men äter man det? Peppes är rimligt bra. Men vi har bättre pizza i Skien, alltså, men Peppes är liksom sån standard i kedjan, men det är ju så, det är sån pizza. Chukis. Nej, pizza. Nej. Tunnare med, kanske. Ja, men det är sån där, det är över pizza hut kvalitet på det, precis så. Ja. Pizza Hut finns ju inte med. Det får inte vara med. Men det finns dåliga kedjor i Norge alltså, utan att nämna det. Ja. Yep. Ja, nej, men vi sponsoravtalen. Ja, precis. Ja, nej, men vi ska väl kanske avsluta här. Det gör vi. Och så gör vi ett sånt sist. Vad är det man gör då? Keep on kissing. Kissing. Yeah, we are the